Ja, och den här pipan som sitter på är en pipa vi köpte av Stjärnelund, scr.nu om någon vill köpa pipa där. Kostade lite dryga 3300 kronor och det är en kidpipa, polerad. Tyvärr har vi inte haft tid att sätta på rekylbromsarna än, men det kommer. Det kommer eventuellt i veckan, så det får vi se. Gällande vapnen så är det ju standard Ruger 10-22-lådor. Pipen är ju utbytta nu. Och stockarna är ju Archangel Target Deluxe heter de. I övrigt Biltemas bipod och på minnet Vortex Viper PST som sitter på sakoptilock. Med Weaver-bas på. Och sen så sitter den i sin tur på Varne stålbaser. Men Varne stålbaser ska jag nog byta ut i framtiden så man får någonting bättre där. Och brorsan han kör med sakoptilock också som går till Weaver som sitter på Rugers Original Rail. Och sen så ett Simonsikte just nu så är min andra brors. Tack vare att han lånade vårat sikte så har inte vi fått tillbaka det än. Och ja, samma konfiguration på bägge bössorna i övrigt. Ja, pipan är Ruger Original. Ja, Rugers originalpipa. Så att vi hoppas nu att Svemag eventuellt bidrar med en liten slant i piporna för det har trots allt kostat oss väldigt mycket i sluttampen och hjälpa dem med deras videos så att jag hoppas att vi får tillbaka på det. Och skulle någon vara sugen på att köpa Svemag-magasin kommer vi att ha magasin till salu. Oklart än exakt pris men det får ni ju fråga om. Jag misstänker att priset kommer ligga kring 350 där omkring. Plus minus lite. Det beror på vad posten tar för att skicka. Men i bollpark av 350. Då lämnar jag över. Då sätter jag upp den här förresten i tripoden. Och sen så får den filma min lilla bror när han skjuter. Som faktiskt är större än mig men ändå. Så där. Så, nu är det din tur. Här tar vi gröna läppen. Den som går ut med och säljer nu. Som går att köpa i handen. Men här har skjutits väldigt många. Den andra har skjutits fler. Ja, den här har haft mer fel tidigare än vad den andra har haft. För den har löpt bättre än vad den har haft fel. Och ja, vi får ju se hur den rullar. Vi provar väl får vi se vad den gör den här gången. Tyvärr har vi ingen kamera på målet den här gången eftersom vi fokuserar på hur magasinet funkar. Här har vi en klart matningsproblem. Den drar inte upp. Det här magasinet har hållit på så här till och från hela tiden. Och vi har inte rört det här magasinet. Det är helt original i kartongen. Ja. Vi har inte skruvat isär det. Vi har inte gjort någonting. Utan det är exakt så som det kom från Svemag. Och då tar man det andra som är exakt likadant. Och så stoppar man i det. Så får vi se vad det gör. Du var då. Jag behöver vara till då. Det är nog inte slut än. Det här var en av de första jämningarna på det här magasinet faktiskt. Det har i början hade det några fel. Sen har det löpt jättebra. Och nu så hade det faktiskt ett återkommande fel. Och det är helt klart att det är matningen som är problemet på den biten. Det kärvar på vägen upp.
matningen är inte helt perfekt på dem där än. En hylsa på tvären hjälper ju inte till problemet. Där magasinet tomt. Ja, det hade sammanlagt två falleringar va? Två, ja. Och det är som jag sagt tidigare, det magasinet är fullt. Då fjädern är hårt spänd, då har vi haft problem med det. Ja. Här har vi ett annat magasin. Det är en testprototyp som vi fick för några månader sedan. En svart läpp. Den är annars exakt lika som den gröna. Det är en annan typ av plast bara. Upplever den lite hårdare plasten. Det här har löpt 4 gånger och det har felat en enda gång, det här magasinet. Så vi kan väl se hur det går då. Det borde ju båda rätt gott. Ja, det borde båda rätt gott. Nej. Du har redan en i loppet tror jag. Ja, tror jag med. Som den inte tröck in ordentligt. Och vi kör topshot. Och ibland upplever jag det som att med BX25 så har inte den tillräckligt mycket krut för att den ska orka ladda om ordentligt. Du har redan en i loppet tror jag. Igen. Släpp inte fram den där för hårt. Det är inte hälsosamt. Missformad kula i lopp gissar jag på. Nej, kanske inte. Är det tomt? Ja, det är tomt. Tror jag. Nej. Det var inte tomt. En ny typ av fallering. Ja, den här kulan ser inte så bra ut. Där jammar den igen. Och då kan man ju konstatera följande här. Här sticker det ut en hylsa på tvären. Och det är ofta vi har fått det på det viset att hylsan ställer sig på tvären. Men du har redan en i loppet. Jag försöker mata in två. Därav har du problemet. Rugis mekanism är ju böjd så. Den hänger sig direkt. Och det här är med nyservade bössor. Ja. Som nyligen har varit på service. Och den kan vi väl då konstatera att det magasinet funkar inte alls. Då kan ni ju prova de två exemplarna som vi gjorde. Som vi kommer informera Svemag om hur vi har byggt sen i framtiden. Här är då ett magasin som jag körde, som jag gjorde en prototyp på, som jag överlämnade till Svemag. Och så det är en annan läpp nu än den jag har rullat under en månad eller en halv. Och den läppen funkade felfritt. Ja, nu är det en vanlig sån här svart prototyp läpp. Så får vi se hur den rullar. Det var en hylsa på tvären kvar. Den har fastnat. Ja, du har redan fått in en i loppet som den inte tar med sig ut när du gör sådär. Ja.
Så den där falleringen kan vi ju inte skylla Svemag för. Nej, det satt en hylsa på tvären fast jag drog i den flera gången så lämnade den en på tvären. Och det har just med den här jäktokanten på magasinerna som vi har pratat om i våra tidigare videos. Här är det samma grej. Fastnar på tvären. Ja. Nu ställer han sig på längden istället. Där kom den ut. Och slutstycken går jättelätt. Lådorna är polerade. Löper hur fint som helst. Men ändå. Jag tror faktiskt att det var slut. Det var slut? Ja, nu är det slut. Men det som jag har sagt tidigare, ett stort problem med de här har vi påstått att det är matningsproblem inuti. Och nu ska vi prova ett magasin som vi har modifierat på insidan. Ja. Och på ett sätt som vi själva har kommit på. Som vi kommer till längre fram. Det är första gången vi provar det. Vi har ingen erfarenhet. Det är helt nytt. Och det här är en annan typ av plast i den här testläppen. Den heter testläpp 60. Som också är en prototypläpp som har varit si och så, kan jag säga. Den har ena gången gått bra, andra gången har inte gått bra. Så att jag kan inte säga att den har varit bara så bra eller dålig. Vad har vi för fel? Jo, en hylsa på tvären. Det är ett ganska vanligt fel. Det är ett väldigt vanligt fel. Jag har en hylsa på väg, eller en patron på väg in. Igen. Hänger den upp sig på precis samma sätt som jag gjort tidigare. Och vad kan man konstatera? Att det skiljer väldigt mycket från dag till dag ur de här magasinerna. Vi kan ta hit Rug i magasinet för att göra jämförelse på en gång. Varsågod. Här har vi Ruger BX 25x2, original. Vi kan ju prova det för att se hur det löper. Så bra löpte det. Ja, så långt kom man på Ruger original mag så att... Man kan säga så här att absolut. Svemag-magasinen är minst lika bra som Rugers magasin. Ja, nu så får vi ju sälja dem också. Så att är det någon som vill ha så kan de få köpa oss. Det var inte tom. Det var en tom hylsa. Och den här testläpp 60, det är någonting som de gav oss för ungefär en månad sedan. Inte varit någon höjdare. Den är... Nej. Då var de gröna varit stabilare.
helt klart. Ska vi se vad det står på den här. Det här är en helt standard. Fettad förra testläpp. Den är helt original testläpp. Här. Också standard. Också standard. Det som har varit stora problemet, det är den här ejektorkanten vi har pratat om tidigare. Den ejektar inte hylsan ordentligt ut sidledes. Så att hylsan åker med tillbaka in och kommer i kläm mellan slutstycket. Och den, samtidigt som den försöker mata upp en ny. Ja, den nya håller ju på att försöka styra in i rätt vinkel. Men problemet är att den gamla inte kommer ut. Ja, och vi har pratat om att de ska göra den där ejektorläppen. Den här ejektorläppen på den här sidan större, mer markant, så att den ejektar bättre. Men det har ännu inte skett. Vi har inte sett någon sån läpp. Vi har gjort såna läppar själv. Och det var en sån, eller två såna vi överräckte till dem på Svemag. Och med de läpparna i så har bössorna gått jättebra. Självklart hänger de sig någon gång ibland. I och med att det är så stora magasin, 25 skott, det ligger och trycker väldigt hårt med fjädern. Så i början så ofta får man falleringar i början, sen löper de. Ja, vi har ju dessutom sett falleringar där magasinen har hakat upp sig i själva kroppen så att patronerna inte kan komma uppåt. Så att, jag menar, Rugen, originalmagasin, löper inte ett dugg bättre än Svemag. Jag skulle snarare vilja vända på och säga tvärtom. Jag skulle vilja säga att Svemagen löper bättre än Rugers magasin. Det är min uppfattning. Så att för alla som bor i Sverige så är väl Svemagen lättare att komma över kanske. Och förmodligen ett humanare pris också. Ja, speciellt om de köper via oss. Vad kan man säga? Livslängden på Svemagmagasinen verkar ju vara mycket mer tålig än vad vapnet i sig är. 9500 skott genom din pipa och 4500 genom min pipa. Tills de inte längre höll toleransen och sköt som hej kom och hjälp mig. Så att, vad kan man säga om det? Plasten är hållbar. Så för alla som tror att plast inte är hållbart så kan vi väl konstatera att jo, den håller. Ja. Den håller. Så det är väl bara att återkomma om ni vill ha information så får ni väl PMa. Så får ni mer information om det. Ja, och det är ju som sagt var inga jätteextrema konversationer vi har gjort på bössorna utan det är ju fortfarande vanliga rugrar. Det är vanlig standard ruger. Det är ingenting gjort på trycket ska sätta. Det är helt originalt allting. Det är en rugepipa som sitter här. Det är en kidpipa som sitter på din då. Vi har provskjutit dem på tavlan nu. Och vi kan väl konstatera att de skjuter likvärdigt. Ja, det är ingen skillnad. Och vi har kronografat ammunitionen och konstaterat att den ligger mellan 313 till 323. Och på kartongen så står det 325 eller 326 meter. Så att vi når inte de värdena. Och vi vet inte riktigt hur de har fått de värdena. Men det får väl stå för Topshot. Topshot ligger precis på gränsen av en subsonik ammunition. Och i de här fallen så kan det vara problem med omladdningen. För där vi har skjutit hårdare laddade ammunition som Remington och annan ammunition också. Då har den laddat om bättre. Ja, då har den. För att då blir det högre hastighet på slutstycket. Och det betyder att då slår hylsan ut på ett annat sätt. Mm. Så kör man till exempel Velocitor, Stinger, sån ammunition, då har vi sett väldigt få fel. Ja, det är ju på den här lågare laddade ammunitionen man ser felen. Det är ju därför vi rullar den. Och CSI Subsonic har ju, ligger då, har för mig att det är 280 meter per sekund de säger. Och den har ju hängt sig väldigt mycket på grund av att repetitionen inte räcker till. Då måste man säkert ha mjuka rekylfjäder
Och mjuka rekylfjädrar, då kanske han inte orkar trycka in heller. Så att man ligger nog på gränsen om man ligger runt 300 meter. Ja, lägre än så går det nog inte ligga. Inte med, den här, med de här vapnena. Det är... Så vi tackar för oss den här gången. Och ja, vill ni någonting så får ni höra av er. Ja.